Februari är ju en absolut fantastisk tid att vara odlare. Nu spirar alla sådder som vi har gjort riktigt tidigt på säsongen och det är dags att njuta av både små plantor och de som har hunnit att komma en liten bit. Jag har fått frågan om hur man gör bäst för att så väldigt små fröer och det tänkte jag berätta lite mer om idag. Du som har odlat en del förut, du vet att storleken på fröerna kan variera ganska stort. Jag har med mig långböna eller sparrisböna som den kallas. Och här är ju fröerna stora och tydliga. Och bland de stora fröerna bland blommorna så hittar vi luktärtor till exempel som också har stora, runda, tydliga fröer. Det finns både större och betydligt mindre fröer. Och det som är trixigt och så, det är just de små fröerna, för de kräver lite mer passning och planering vid sådden än just de stora fröerna. Och jag tänkte koka ner det här till 5 tips. Mitt första tips är att använda såjord. Såjord är en finfördelad jord som inte innehåller så mycket näring. Och som dessutom är väl dränerad genom att det är ganska mycket sand inblandat. Så att när vi vattnar på jorden så försvinner vattnet lätt genom den här jorden. En lätt jord och som inte heller innehåller så mycket näring för det behöver inte våra fröer. Dessutom kan det vara så att vissa fröer är väldigt känsliga för att sås i väldigt näringsrik jord. Så såjord. Jag föredrar att använda ett ganska grunt tråg när jag sår. Särskilt de här små fröerna. Och här har jag grundat med planteringsjord som alltså är mer näringsrik. Några centimeter i botten. Och jag toppar med såjorden. Och anledningen till att jag vill just så i såjorden det är att de här fröerna nu som vi ska så, de är så små. Och om de hamnar ovanpå en luftig liten partikel här av en torvsnodd eller någonting, en liten klump av något, så är risken stor att fröna torkar ut. Och allra störst är risken förstås om de redan har börjat gro. Det vill vi undvika. Så nu lägger jag den finare såjorden på planteringsjorden och det är där jag sår fröna. Såjord är mitt första tips. Det fiffiga med att göra på det här sättet är att jag nu har ett lager av såjord som är näringsfattig och jag har ett lager av planteringsjord som är mer näringsrik. När rötterna växer till sig så passerar de lagret av näringsfattig jord och sträcker sig ner i lagret där mer näring finns. Så det blir lite grann att de får det bästa av två världar. I den här byttan ska jag så en amarant som heter hot hibiscus och som har ljusa pedagogiska fröer. Och de här sår jag nu genom att försiktigt och ganska glest strössla ut fröerna över jordytan. Och det här är mitt andra tips nu, att strössla ut fröerna lagom glest. Fröerna må vara små, men varje litet frö ger en stor planta. Och det gäller att vara rimlig i sin sådd nu och inte drämma i för många fröer på den här ganska begränsade ytan. Det finns olika sätt att så, alltså rent fysiskt lägga ner fröna på jorden. En del väljer att blanda fröna med sand och försiktigt strössla ut det. Men jag tycker att det räcker gott och väl med nyporna. Så jag plockar upp fröna försiktigt här mellan tummen och pekfingret. Och sen försiktigt så strösslar jag ut dem genom att flytta omkring på tummen och pekfingret mot varandra. Och då strösslas fröna ut så här fint över jordytan. Fjärde på listan är att försiktigt trycka till fröerna så att de ligger mot jorden och inte så att säga ligger på jorden med massa luftfickor under. Nu vill vi att fröerna ska ha kontakt med jorden. Här är det väldigt enkelt eftersom de här amarantfröerna syns så bra mot jordytan. Men det är värre med de små kolsvarta fröerna, men då får man trycka till lite försiktigt så gott man kan. Jag brukar aldrig täcka de här små fröerna med jord på toppen. Så länge jordytan hålls fuktig och inte torkar ut så tycker jag att de små fröerna gror bäst så här.
Ibland kan jag lägga ett tunt lager vermikulit på toppen. Om du är osäker och vill ha tips så brukar det stå på fröpåsen hur du ska göra. Nu är den lilla amaranten sådd och nu återstår bara att knyta ihop säcken, och hur gör vi det bäst? Självklart ska sådden vattnas. Men när vi nu har den här lilla ömtåliga sådden med pyttesmå fröer på toppen som inte har täckts med jord, så är det viktigt att vi inte lassar på en massa vatten ovanifrån. Och det är nu min lilla bytta med vatten kommer väl till pass. Det jag ska göra nu är att helt enkelt undervattna den här sådden. Alltså jag vattnar underifrån. I tråget ska det finnas dräneringshål, och via de hålen så suger jorden upp vatten underifrån och fuktar hela jorden utan att störa sådden ovanifrån. Och det är en superbra grej. Så nu stoppar jag ner mitt tråg i vattnet och så får det stå där en liten stund, tills jag ser att jordytan helt enkelt är fuktig. Medan det här står och drar lite nu så kommer det ett bonustips. Och det här gäller egentligen alla sådder, men är extra viktigt just när det gäller de små. Och det är att försöka hålla ytan fuktig. Du måste hålla sådden fuktig. Den ska inte vara blöt, den ska vara lagom fuktig. Nu ligger fröerna precis på jordytan. Och om det torkar ut under fröerna och fröerna har börjat att skicka ut en liten rottråd ur fröet och det torkar upp under till, då är förutsättningarna för grodd väldigt dålig, och då riskerar också en del av sådden att förstöras. Så vi måste se till nu att den här byttan hålls fuktig under tiden som det tar för fröet att gro. Lättaste sättet att göra det på, det är att ställa sådden i någon form av minidrivhus eller att ta den här byttan och täcka med någon form av liten plastfilm. Kanske finns ett litet plastlock eller någonting liknande som hindrar helt enkelt att fukten från jordytan avdunstar. Det är bonustipset. Se till att jordytan är fuktig så kommer det att gro bättre. Men titta! Nu börjar det blötas ner här. Nu ligger de här små fröerna perfekt på jordytan utan att ha störts av någon vattenstråle eller stril som har flyttat omkring dem. Och så har jag vattnat helt perfekt, fast underifrån då. Och nu lägger jag på en liten plastfilm. Det här är faktiskt en del av en gammal plastpåse som jag bara har klippt isär. Och nu är det bra att tänka på att det ska inte vara perfekt tätt. Det ska finnas lite möjlighet för luft och kondens att leta sig ut. Om du vill läsa mina tips i textform så kan du följa länkarna uppe och nere i beskrivningen och leta dig vidare till ett blogginlägg där jag sammanfattar några punkter då som är bra att tänka på för de små fröerna. Lycka till med din sådd!